Hej hej, eller hej hallå. Nej. Hej hej hallå. Nu ska vi göra den här råttvloggen. Och det var några som ville det. Men det var en person, vi sa ju så att man skulle skriva nej och hon var ja. Så vi gör en sån. Satte. Mm. Men Jules är så rädd för sågspån. Jag vet inte ens vad som finns var rädd för alltså, sågspån är fett irriterande. Därför jag byter kläder. Jag har bytt kläder också. Ja men det, du har rena kläder. Jag blir lite smutsig för kläder. Jag kanske inte borde stå på det. Men jag har bytt kläder för jag har haft samma typ för jag vill inte ha den minsta lilla grönta sågspån på mig. Så du, alltså vad gjorde du på träslöjden om jag får fråga? Gick hem. Nej men på riktigt alltså. Okej, jag måste ändå ha någon foppa. Så att... Jag tänker inte ta foppa. Jag tar täta skor liksom, för vi foppar i hår, då kommer sågspånet in. Jag vill inte ha sågspån på mig, så vad är det? Okej, jag går och hämtar foppa. Oj, kolla. Jag råkar i gräsisyssäng. Sorry! Det finns bara en sak som jag är rädd för. Och det är typ, alltså det ska finnas kryp där uppe. Jag skiter i sågspånet. Jag typ struntar i råttan. Det finns ett kryp, det är en råtta. Jag trodde du skulle säga det, ja. Behold. Kan man tända på där uppe något sätt? The skattkammare av Sorsele. Jo, det kan man. Det finns en lysknapp här, ser du? Ja. Nu är det ljust där uppe bakom dörren. Jag lovar att vi är typ den som är den läskigaste källan av alla hela. I know. För de andra har säkert ändå stannat lite. Och det som är det mest mystiska med den källan är att där uppe är en jättestor rund stenplatta. Och något ligger i press där under, men ingen vet vad. Är det sant? Ja. Tänk om det är värsta liket eller något. Vänta, alltså jag vill egentligen inte. Men varför finns det så mycket hemligheter i det här huset? Så är det med gamla hus. Åh, jag blir rädd bara gå. Är det för sågspånen? Ja, så smutsigt. Alltså på riktigt är så rädd för sågspån som inte ens är läskig. Ja. Jag kan följa på dig upp en bit om du vill. Nej. Känns det bättre? Jag hatar det. Alltså, jag vill ha en massa. Kan du hämta en massa? Jag sitter här. Okay. Jag vill inte ha sågspån i håret heller. Jag har värsta fobi för sågspån. Alltså, vad har hänt? Kan jag vara med om något när jag var liten? Liksom när man stod där med... Alla såna här motorsågar och klöv ved och höll på och slakta höns och blodet rann ut efter sågspånet och det sögs upp och blev smutsigt. Vem vet? Kanske ligger i släkten. Okej, massa. Men jag har ju ingenting som skyddar nacken. Nu kan jag ju alltså ramla ner. Oh, här finns luva på den här. Vänta. Ja. Känner du dig skyddad nu för sågspånet? Va? Känner du dig skyddad nu för sågspånet? Ja, för nu kan jag inte falla ner i nacken. Alltså jag är fett weird, men ja. Jag tycker bara du är rädd för konstig sak. Men sågspån är äckligt. Sågspån? Va? Är det sågspån? Ja. Okej, nu filmar vi lite här först, för det gjorde inte Issy på riktigt i house touren. Fett läskigt alltså. I know. Ofta att det inte kommer in regnvatten, det ser inte ens tätt ut. Nej. Vad är det? Det där är en som spikar ute på gården. Alltså, what? Och här ska vi gå omkring. Det står typ en dator här. Var då? Det svarta där. Det där är en gammal, gammal radio. Det luktar typ trä här. Konstigt. Usch, vad snuskigt. Har ni varit och gått här uppe så ni vet att det är säkert att gå här? Ja, men det är inte säkert att gå här. Issys väckarklocka ringer så hon måste gå och stänga av den. Okej, jag tog upp studiolampan. För det är på riktigt för mörkt. Man vågar ju inte vara här annars. Kommer du då? Alltså hon dissar mig. Okej. Ja. Här borde ju Issys rum vara. Nej då, du kan fara på solsemester. Du behöver som liksom inte hjälpa till. Det där var ironi. Jag vet. Ja.
Men jag hade nästan tänkt... Alltså jag får panik, jag vet inte vart jag ska gå. Du får panik. Alltså jag vet inte om jag kan stå på den här. Okej, rest in peace, jag står på den här. Kan jag stå på den här? Jag vet inte, du får avgöra. Alltså det är ett getingbo här, kan det vara det du har hört? Ja. Vågar man peta? Det är flera getingbon. Men de är vita, är de döda då liksom? Vågar man peta i ett getingbo? Vad litet det är. Ja, men vågar man? Nej, verkligen inte. Är du dum eller? Ja. Aldrig i livet. Det är flera. Det kan ju vara det jag har hört, men getingar låter väl inte riktigt som att de krafsar. Och det låter verkligen som att de går i väggen och det låter stort också. Okej, ska du komma och hjälpa till? Nej, men jag vet inte vart jag ska gå. Ser du de här brädorna? Det är brädor. Nej, jag ser bara sågspån. Nej, brädor rakt fram. Och kan jag gå där? Ja, brädan går ju ända dit. Ah! Kan man gå här? Ja, nej. Där kan du gå. Brädan, gå fram och se på din rumpa. Men, aj! Är det här en bräda? Ja, sen ser du ju brädan här. Du kan gå in på den brädan. Vad kan du se där? Vad har du spikar? Ser du att en bräda där? Ja. Ah, den kan du gå på. Sen går du ända fram så du kan. Lyft på den där och se om jag har något under. Så. Lyft på den. Då. Och se om jag har något under. Fortsätt. Nej, men jag vill inte. Nej, jag vill inte heller, men man måste ibland. Du har ju inte lyft på något. Så. Vad fula getingbonen. Varför ser hon sådär? För att du ska ha någonting att klaga över. Kan vi ha lite högre tag liksom? Ja. Oj, har man sett så här hela tiden? Oj, håll så. Ja. Titta, fler getingbon. Så what? Har vi sett, det där är ett megabauta. Nej, det är pyttelite. Det andra? Ja, det är skitstort. Det vill jag visa. Just det där också. Är det här ett getingbo? Men du vet inte om vad vi... Vad är det då liksom? Vi får söka. Ja. Alltså jag hör ingen råtta. Inte jag heller. Det är nog getingar jag hör. En skatt. Kan man getingar bygga? Är inte direkt så snälla. Nej. Det är bara humlor som är snälla. Mm. Vart var den där grejen som du sa? Stengrejen som ingen vet vad det är under. Där. Vart? Men jag vill bara lyfta på den. Ja. Lycka till, den väger några 100 kilo. En jättestor stenplatta. Sa de. Okej. Okay. Fast undrar om de menar att en platta med sten på. Tycker det ser mer ut så. Jag också. Ja, du. Vad ska man göra det då? Fast det verkar inte vara någon där liksom. Det. Om det nu är en råtta så gömmer han sig ju naturligtvis. Så hur får vi reda på var den är? Han har grävt in väggar också. Han, kan ju... han har grävt in en massa väggar. I väggen. Det är där han är. Sant. Ja. Titta, det är ju nävre som är i press. Vad konstigt. Va? Det är ju en råttfälla här uppe. Är det? Ja. Får se. Här, filma. Ah! Det är för lågt i tak. Okej, den funkar inte. Okej, jag ska fixa. Va? Nej, det var inget. Åh, vad skräms. Gå dit liksom. Vart? Men någonstans jag kan ta mig till råttfällan. Du står liksom i vägen. Jag ska sätta den någonstans klurigt. En massa getingbon till. Alltså, vad? Vi har, borde ha korv. Korv? Ja, råttor älskar korv. Alltså hur mycket getingbon? Har du sett det där? Ja. Det är ju som huvud. Det där är en sten tror jag. Nej, det är ett getingbo. Va? Ja. Okej, den där funkar ju inte och jag fattar inte riktigt. Okej, jag får försöka ladda. Ser ni getingbon eller? De är stora som huvuden.
Alltså, jag har ju ingenting att ladda den här med. Är det så stor idé att ha han utan mat? Nej, såklart inte. Då kommer den inte ens dit. Vad ska vi lägga dit för smaskigt då? Funkar den? Nej, vi har ingen korv. Ja, den funkar. Ja, den funkar. Du får gå och hämta något smaskigt. Va? Alltså, de äter ost. Salt. Nej, ost är för dyrt. Jag vill inte ta våran ost. Och du? Typ, vad äter de? Fisk! Äter de fisk? Ta en bit fisk, vi testar. Du, det är fisk. Okej, vad hittar man här då? Tråd? Nylontråd. Och, oh, titta. Ni som har sett serien Lost. Det är nog här alla försvann. För den här Jack, han har varit här. Ser ni det? Va? Står det Jack? Fast om jag vänder på honom står Jackor. Alltså, vad är det med all tråd överallt? Skosnören. Vad är det här? Okej, det var lite konstigt. En massa renskinn. Alltså, det är fett läskigt här uppe. Och man känner sig på riktigt som värsta så här expeditionsutövaren. Så här, värsta luvan och Eskimo-saker liksom. Det var ingen kul att ta på. Vad är det i de där säckarna då? Jag är för nyfiken på mitt eget bästa. Skojar ni eller? Sågspån! Åh, det känns så äckligt. Fisk! Oj! Gädda. Undrar om det funkar. Ah, ja. Jag laddar. Kan du gissa vad som är i de säckarna? Nej, sågspån. Ja! Varför har de skinn här? Ja, varför har de renskinn här? Hur gör man? Ja, vet inte. Jaha, man sätter fast... Hur ska man kunna sätta fast fisk? Man lägger den på där. Ja, men den smulas ju sönder. Men hon lägger den bara där. Men han ska ju sitta fast på den kroken liksom. Han smulas ju bara sönder. Så när han då drar han, då får han fisken. Och så är det råttfällan typ som kvar. Med en massa lim på. På fisken? Ja. Fisk var ingen bra idé. Nej, ta det här. Släng det i soporna. Hämta något som är... Aj, riktigt hårt liksom. Ja, ost. Nej, jag vill inte ta ost. Varför? Jag vill ha min ost. Men en liten ostbit. Men fattar du, det måste vara en kub då. Inte en skiva. Okej. Så hon tänker ta min ost. Men det, en liten kub kommer... Men det är min kub! Nej, men du kommer inte märka av den. Jag lovar. Ja. Nu är frågan vart man egentligen ska positionera råttfällan för ett... Bra fångstläge liksom. Var kan råttan vara? Vi har ju hört den bara ovanför Issys rum. Men ofta att jag går tillbaka dit, nej. Jag tror vi tar någonstans här. För han vill ju säkert liksom vara här och gosa ner sig i det här varma skinnet. Så om jag typ ställer råttfällan här på, tänker jag. Jag vet inte. Det är synd att vi inte streamar live, för där jag kunde fråga er om råd. Jag tog en liten bit så du inte blir rädd för osten. Du ser ut som en liten råtta. Här. Tack, tack. Då ska vi se. Ska man alltså sätta fast den här på. Det tror inte det här kommer funka heller, för osten är jättemjuk. Hoppas att inte den här har varit använd, så jag får en massa basilusker på mig nu. Det såg inte använd ut, för det var ingen blod eller någonting på den. Nej. Okay. Den är nog ganska nysatt i. Jag tänker att vi ställer den här. Så eller? Ja. Goodbye, rat! Är det getingar så tror jag inte att de kommer att fastna där i. Nej, då försvinner de när vintern kommer. Och det är snart. Så att, Eller hur? Det har börjat lukta höst här på morgonen. Ja, jag vet. När vi bodde i Skellefteå, då hade vi också ett sånt litet loft. Men där var jag aldrig upp
utan det var hyresvärden som var upp där. Det var Skebo vi hyrde av. Då hörde vi en råtta där. Mm. Och sen dagen efter när de hade lagt ut råttfällor, de hade lagt jättemånga, då hörde man smällen. Och man bara, nu är den död. Ja. Liksom. Sen när han kom tillbaka om någon vecka, ja mycket riktigt, då hade den fastnat. Men han gillrade med korv. Vi har typ ingen korv. Nej, vi har ingen korv. Då går vi ner då, för att vi har ju typ gjort vårt jobb här. Vi ser då ingen, men vi hittar en massa getingbo. Imorgon går vi upp och kollar om det har blivit någonting. Så vi ses imorgon. Okej, nu ska jag upp och kolla. Nu är jag lite bättre klädd. Kan du komma med morfar? Okej. Fy vad läskigt. Fett läskigt. Mm. Okej, nej, den har inte fastnat. Där, jag måste vrida kameran. Jag ska bara gå upp och kolla. Aj! Det här är roligt att jag tror när han går. Nej. Jag vet inte hur man kan stå här. Jag får typ panik. Aj. Du får bara gå på, så du får inte gå på. Man får gå på plankorna. Ja, på planken. Här. Det är inte plank. Ja. Det hade du inte fastnat någon. Nej, ingen råttor i det. Nej. Ah! Det här är så läskigt. Va? Det här är jätteläskigt. Det är läskigt. Ja, men det är bara för att det känns som att jag ska ramla. Jaha. Nu ramlar du bara på jag. Men då ramlar ju du. Nej, jag håller fast med väggen. Alltså. Jag är fett rädd. Jag överlevde. Okej. Som ni såg så var det ingen råtta där. Det kan ju vara så att det är ingen råtta. Men vad är det då som krafsar i väggen? Jag kommer tillbaka imorgon då. Och ser om det har blivit någon råtta. Hello. Okej, nu ska jag upp och kolla. Det är andra dagen. Jag ska upp till vinden alltså. Och kolla om det är någon råtta. Eller rått där. Så att vi går upp. Kan du stå här? Jag är jätterädd. Ja. Nej, det är fortfarande ingen råtta där. Nej. Det kanske inte är någon råtta här uppe. Nej. Men vad är det som låter då? Hur låter då? Men det låter som att någon krafsar i väggen. Det är ingen råtta där som ni ser. Vars är det du inte hör då? På nätterna. Ja, men vars? I väggen. Ja, men vilken vägg? Min vägg. Din vägg? Ja. Som ni ser så är ingen råtta. Här. Och jag har väntat 2,5 dag och det har inte kommit någon råtta. Och jag har inte hört det nu på typ 2 nätter heller. Så att... Men om det inte är en råtta, vad är det då jag hör? Är det bara vinden eller vad är det? Men nu avslutar vi den här, för det verkar inte vara någonting. Så vi ses väl i nästa video. Hoppas ni tyckte det var kul. Så ja, vi ses. Hejdå!